Hur tar din finansiella rådgivare betalt? En del aktörer som erbjuder finansiella tjänster säljer enbart sina egna produkter. Andra fristående aktörer är beroende av provisioner från de produkter de säljer. Söderberg och Partners ser ett problem i detta och vi anser att agera i kundens intresse ska vara utgångspunkten för våra rekommendationer, inte vem som säljer dem. Vi vill att du ska veta vad du betalar för. Därför tog vi fram en ersättningsmodell som vi kallar för Fair Deal. Med Fair Deal kan du som kund vara trygg med att vår ersättning är densamma oavsett vilket råd vi ger dig och att vi är öppna med vad vi tar betalt för. Söderberg och Partners är en av Sveriges ledande rådgivare av finansiella produkter. Välkommen till Söderberg och Partners, rådgivning som gör skillnad.